värdighet. Varje människa har samma grundläggande rätt till värdighet, integritet och en skyddad privatsfär. Alla ska kunna tro vad de vill och förtjäna fullständig frihet att ta del av, använda och berika vår gemensamma kultur och kunskap. Staten ska inte vara fördomsfull utan bemöta alla medborgares synsätt med respekt utifrån deras individualitet oavsett ursprung eller livssituation. En hörnsten för den mänskliga värdigheten är vår moraliska agens. Vi kan välja våra handlingar och i viss mån förutsäga deras konsekvenser. Värdighet är att bemötas utifrån denna agens av våra medmänniskor och samhälle. En människa med värdighet belönas för sina goda handlingar och straffas för sina onda handlingar. Den som i hög grad tvingas, styrs eller uppmanas till ett visst beteende förlorar sin agens och därför också sin värdighet. Värdighet innebär till exempel att brukare av hemtjänsten bemöts som individer utifrån sina egna livssituationer. Att föreningar inte ska använda sina medlemmars inflytande i andra syften än medlemmarna gick med för. Eller att arbetsgivare inte försöker styra de anställdas politiska åsikter. En värdig politiker är en som agerar i medborgarnas intresse istället för olika särintressens agendor och visar förtroende för medborgarna genom att vara öppen och ärlig. Värdiga medborgare behandlar å sin sida politikerna med respekt och kräver bara att de gör sådant som är möjligt och respektfullt mot andra medborgare. Värdighet är slutligen också att förkänna sig och behandla andra värdigt. Alla människor ska kunna själva självaktning. Värdighet upprätthålls genom ömsesidig respekt. Thank you.